vi och robotarna? Eller är det vi eller robotarna? En av framtidens stora ödesfrågor är vårt förhållande till artificiell intelligens. En fråga som blir allt mer brännande och som lyser tydligt i paret Issorettis verk. De arbetar med olika medier, men här på Open Art med elektromekanisk rörelseskulptur. Deras verk har ett fascinerande men även skrämmande framtidsscenario. Robotarna har antingen tagit över världen eller så är människan robotiserad. Reservdelsmänniskan. Vart går eller kommer gränsen att gå mellan människa och maskin? Här får vi en tankeställare. Pekka och Teija Issorettis har varit verksamma på många platser i världen. 2010-13 drev de en egen konstscen i Berlin kallad Invalid Robot Factory.